Fråga bara, varför ser alla kläder ut så här när man är barn? Och varför är, varför ser alla kläder ut så här när man är mamma? Och dagens tema i alla fall. Gud vad tråkigt egentligen. Så jag frågade på Instagram lite frågor om, eller tips om hjälp på frågor jag ska ställa John. I och med att alltså i år, första mars har vi varit tillsammans i 10 år. Och då häromdagen då snackade vi faktiskt om lite så här personliga saker, typ så här, men vad heter min mormor, vad heter min gamla mor, bla bla bla. Och vissa saker kom John inte riktigt ihåg. För jag kände att jag ville sätta dit honom, men folk har faktiskt också missuppfattat hela den här grejen och ställt andra frågor, men jag tyckte de var roliga. Så jag kör dem också. Okej. Är du beredd? Okej. Okej, så här vi börjar. Vilken skostorlek har jag? Det är olika från varje skor du har. Men du kan inte... Ska du dra en story nu på 45 minuter? Men svaret är jätteenkelt. Jag har 37. Det har jag ju. Säg inte 36,5 för varje skor. Jag har inte, jag har typ 37,5 eller 38. Nej, 37 brukar jag köpa till dig. Nej, jag har 38. Okej, ska jag gå och hämta dina skor? Ja, gör det. Mm. Ja, men du kan inte hämta Balenciaga, för de har jag 37 i. Ja. Okej, du får den. Vad gillar Sanna mest på din kropp? Förut var det ryggen. Och vad är det nu då? Jag vet inte, jag tror fortfarande ryggen. Ja. Rumpan också, den har blivit juicy. Okej. Vad heter Sannas första husdjur? Alltså, du har aldrig haft ett husdjur. Har inte jag haft husdjur? Nej. Okej. Jag har haft kanin, jag har haft råttor eller möss. Det var inte jag har haft din. Hamster. Vems var det då? Det var ju Vinnis eller din pappas. Det var ju min familjs. Ja, men det var aldrig man... dina. Okej, men du får säga ett namn på ett husdjur jag haft. Om du inte kan det, då vet jag inte. Herkules. Herkules. Mm. Han dötte sånt till Herkules när han snippade bollarna. Det var ju väldigt kul. Vad är det äckligaste Sanna har lagat? Oh, hon skulle göra sin mammas fisksoppa tror jag eller någonting. Torsk med äggsås. Torsk med äggsås. Ja, fy fan äckligt. Så smaklöst. Men det var inte så äckligt, men det blev äckligt för att det inte smakade det. Det var skitäckligt. Och så här konsistensen. Ja, det var så jävla äckligt alltså. Gillar fiskbullar, vem gör det? Nej, men det var jättelänge sedan. Jag kan inte säga att jag gillar fiskbullar längre. Usch. Okej, okay, tycker han att han gör lika mycket som dig i hemmet? Nej. Bra svar. Men, alltså när vi är hemma så gör vi, när jag är hemma så gör vi. Alltså, är du seriös? Är du seriös? Alltså, 100%. Tänker du på vad jag gör medan du typ ligger i soffan med barnen och säger jag har barnen nu. Jag leker i soffan. I soffan? Alltså, ja. Mm. Återigen, jag visar vad okay, så till exempel i Victoria, när jag alltid vek tvätten och badade barnen samtidigt. Ja, du är bättre på multitasking. Ja, men då gör jag ju uppenbarligen mer saker än vad du gör i hemma. Okay. Ja. Kan du köpa det? Alltså, när jag är hemma... Ja. Då känns då är det 60-40. Då känns då är det 60-40. Nej, men lyssna nu. Då känns det för dig att det är 50-50. Nej, då är det 60-40. För att du är lite halvt bakom flötet. Nej, det är så då inte. Tror du att du gör lika mycket jag, som mig. Nej. Men jag får saker gjort snabbt. Får jag ställa? Det var ju jag som skulle svara, ja, inte du. Okay. Jag säger 60-40. Varsågod. Jag säger 70-30. Ja, mm, helt overkligt. Okej, okay. Har Sanna något klädesplagg som du inte tycker om? Nej. Den här är ju gullig. Jag gillar den. Nej, jag tror inte jag... Alltså, du har haft saker som inte jag tycker är snyggt. Men då säger ja, men säg en sak som du tycker, som du kommer ihåg nu. Som du sätter där. Alltså, jag gillade ju inte när du har jeans som... Utsvängda jeans. Nej, mm. Så här för mycket. Men det är ganska många killar som inte gillar att sina... Jag vet, det är ganska vanligt. Vilken BH-storlek har Sanna? Det vet inte ens jag. Sanna använder inte BH. Jag använder inte BH. Vilket är hennes favoritgodis? Det är så olika, alltså hon gillar lakritsfiskar. Alltså, ja, nu får jag förklara. Nu ska inte jag ta över. Du gillar lakritsfiskar jättemycket, sen gillar du choklad. Mm. Men det är olika sorters choklad och så går det väldigt mycket i perioder. Ja, men det beror på vilken dag det är. Men kan jag... Ja, förklara. Förlåt. Jag kan läsa frågan, kan du svara på frågan? Du går i perioder mycket. Ibland är det M&M som gäller, ibland är det Kinder Bueno som gäller, ibland är det Gyllian som gäller, ibland är det chips som gäller, ibland är det popcorn som gäller.
Men det är ganska långa perioder också. Ja, exakt. Idag hade jag lätt kunnat ta lite popcorn faktiskt. Ja, sen ibland är det nu har du så här kommit in i Ben & Jerry's mode. Ja, men ingen mer reklam för dem känner jag. Även så vi fick bara 5 stycken glassar. Så vi slutade. Tycka om dem och äta dem. Vad stör hon sig på mest med dig? Det är ganska dåligt att planera. Ja. Men det finns så många grejer jag stör mig på med dig. Jag kan inte välja. Nej. Men samtidigt så är det ju våra brister som gör oss till människor. Och vi älskar ju varandra mer på grund av våra brister. Ja, det gör vi inte. Men ja, men jag skulle säga att planeringen är i alla fall topp 3. Ja, jag är lite mer, ta det som det kommer. Du gillar att ha framförhållning med allting. Mm. Alltså du vill ju sitta nu och planera vad vi ska göra nästa jul. Det är februari. Så där får ju folk tycka om du är normal eller om jag är normal. Jag är jättenormal. Jag är mamma också. Du är facit helt enkelt. Nej, jag är mamma och väldigt svensk. Mm. Noll fel i vår relation hittills. Nej. Så vi gnuggar vidare. Vem sa jag älskar dig först? Jag. Stämmer. Okej, den här är svår. Hur många kusiner har jag? Jag tror inte du vet. Alltså, jag har inte jättebra kontakt med min släkt. Så att jag tror att det är svårt för dig att svara på den här. Den är typ lite orättvis nästan. Men sätter du den så gör du det bra. 5 tror jag. Nej. Vad är det? Mm. Jag har 6. Det var ändå bra. Mm. Okej, men det här var en fråga till dig. Vilken kroppsdel gillar du mest hos mig? Alla frågor var ju till dig, men du fattar vad jag menar. Du vill bara få in den här, eller? Ögonen. Dina leende. Din göd. Mm. Nej, men jag kan inte säga rumpa. Det är jättedåligt. Så jag säger, dina ögon tycker jag är väldigt fina. Men jag har bra rumpa. Jag blir glad om du säger att jag... Du har jättebra rumpa. Men det är många saker. Det är svårt att säga en sak. Mm. Okej, den här är bra. Sätter jag tandkräm på tandborsten innan eller efter jag sköljer av den? Du sköljer av den lite, sen lägger du tandkräm så sköljer du av den igen. Mm. Och blir skitarg på mig om inte jag är en dubbelskölj. Men jag hatar att stoppa in en torr tandborste i munnen. Du gillar den lite blöd. Vilket datum blev vi tillsammans? Det sa jag i början av videon också. Ja, det vet alla. Säg nu. 1 mars. Bra. Kommer du ihåg hur vi blev tillsammans? Jaha. Mässade du dig där? Nej, jag skrev på Facebook. Ja. Hur gammal var jag när jag fick min första mässa? Eller vilken gång menar du när vi blev tillsammans? Jag bara... Nej, men sluta. Ja, där. Nej, jag tycker inte det där. Okej, hur gammal var jag när jag fick min första mässa? 13. Nej. 14. Mm. Ja, men svårt. Ja, men 13, 14, 15. Men jag satte ju på andra gissningar. Ja, men det är inte ens okej. Okay. Du brukar inte gå runt och berätta här så här. Hej, fick min första mens när jag var 14. Nej, men jag har sagt det till dig. Säkert. Okej, okay, skitsamma. Alla mina tatueringar, vet du då? Och vart de sitter. Ja, men det är jättemånga. Så det är ju... Jättemånga. Jag ska berätta, då finns ju alla vad du har. Men det gör väl inget. Okej, okay. Du har tatuering här, du har tatuering här, du har tatuering på låret, du har tatuering på sidan, du har tatueringen på ryggen. Men det gav du för när du sa du har tatuering på ryggen, menar du att den är ful? Nej, du har flera stycken på ryggen, ja. De är olika. Du har tatuering här, mm. Och du har tatuering här. Mm, här. Mm, här. Uh-huh. Var du klar med det? De senaste då? Ja, nej, 3 har du glömt. Tatuering här och här. Jag har glömt en till. Här och där har jag. Oh, har jag har glömt en till. Baksida lår. Ja, ah, just det. Men så där skiljer sig alla tatueringar jag har. Nej, men det är jättesvårt. Du har ju hela överkroppen. Mm. Ja. Du har ingenting på benen, så kan jag säga. Mm, och en här. Jag har visst på benen. Nej. Och just här. Det, du har din kompis-tatuering. Och här. Du har en kompis-tatuering på... Ja, men det är faktiskt jag sa det. Foten som mitt ex hade. Vad heter det här? Ankle. Är det insida? Var det då? Nu, skitsamma. Du tatuerar en kompis tatuering, du har liksom bara mitt namn. Du kan ju tatuera mitt ansikte då istället. Okej, min favoritmat. Alltså, ska du välja en? Det är jättesvårt. Jag har en. Fast det är jättesvårt. Supper skulle jag säga att det är ett för dig. Vad är min favoritfärg?
Fast du har alltid sagt att det är turkos, men... Mm. Jag använder det på kläder. Men är det verkligen? Men det är inte snyggt på kläder. Det är en färg jag tycker om att titta på. Mm. Vadå? Fredag kväll. Slå på TV och kolla lite på skåpet. Okej, vad gör jag när jag är helt ensam? Du tänker mycket. Men ställa. Alltså det är också olika. Du brukar hålla på mycket så här med olika ansiktsmask och ta hand om dig själv och kolla mycket. Ta hand om dig själv. Ja, prata med folk i telefon, kolla på serier, försöka softa, jobba klart. Jag är en riktig så här doer. Tycker du inte? Tycker du inte? Ja, du är verkligen en doer. Jag är en riktig doer. Jag får saker gjort när jag är ensam. Mm. Okej, vad var ditt första intryck av mig? Men det här är så lame, som att vi varit eller känt varandra sedan 12. Ja, det slog inga förväkerier. Det var kul. Vad är det för? Ja, men det är sant. Vart köper Sanna all sitt smink? Olika. Det är ju årets svar. Fast det brukar ju handla på Sephora. Men nu har du ju börjat gå till, vad heter det här nya stället? George, eller vad heter det? Douglas. Ja, men det är för att vi har flyttat. Ja, det var därför det var svårt. Vad är min största fobi? Clowner. Mm. Alltså jag har ju satt alltid hit, det är löjligt alltså. Vad var det första smycket du gav mig? Det minns jag. Det var inte gästklockan eller vad det var. Nej, det var inte. Nej. Det var det andra du gav faktiskt. Det första jag gav, det var ju en skinnjacka. Ja, men smycket. Det var en brun skinnjacka för övrigt. Det var nice. Seriöst. Jag kände att det lite. Ja, jag hade ju pengar. Jag hade inte råd min egen jacka. Jag gav dig en klocka, det minns jag. Innan det, kanske ett halsband? Nej, ett armband. Med en liten hjärta på. Men det var inte det första? Ja. Okej, okay. Ja, men det minns jag. Minns du det? Ja, ah, det där var ingen latch. Det där kostade allt. Det gjorde ont. Vad var första gåvan som Sanna gav dig? Still waiting. Vad gav jag dig? Jag hade inga pengar. Du har aldrig gett mig något. Min oskuld. Klipp. Det var skitkul. Ja, okay. Jag är höger eller vänster hand? Kom igen. Kom in i matchen. Du var ju osäker. Du är ju inte vänster hand, det vet jag. Vart var vår första dejt? Någonsin. Alltså det är jättesvårt att säga för vi... Alltså... Nej, men när vi var själva då? Trekanten? Nej. Warberg? Mm. På en parkbänk och spelade Snake. Fast det var inte vår första dejt. Jo, det var det. Det var första gången vi var själva. Nej. Jo. Nej. Men gud, säg då. Trekanten var ett halvår senare. 100%. Vi var någonstans. Nej, kanske var trekanten. Ja. Ja, I remember. Okay. Vad hette min första pojkvän? Han hette Nils eller något sånt där. Och... Jag har varit tillsammans med en kille som heter Nils. Ja, så är det. Från Kungsberget eller vad fan. Nej, Kungsberget. Ja, men kom ihåg lite mer. Slut. Jag vet inte, Erik eller något sånt. Han var ju, det var en så här... Nej, men en, alltså, som jag kommer ihåg, som jag ändå var tillsammans med Kristoffer. Han som jag bodde granne med. Ja, Kristoffer, kul. Kära till han. Vilken kändis jag har celebrity crush på? Tom Hardy. Har du någon gång känt med mig att du får betala allting? Att det är lite så här, nej. Får jag betala igen? Aldrig. Nej, aldrig. Jag vet hur jag funkar som människa. Mm. Är det något med mitt utseende som du inte gillar? Nu får du vara ärlig. Nej, verkligen inte. Då är jag ärlig. Sen kan vi ju diskutera personligheten. Gud vad jag gillar. Jag är så dålig. Satt alla rätt bara i rubbet. Det har du ju inte. Men sluta där, visst. Vad får dig att bli irriterad på mig? Det här var det töntigaste jag sett. Du är konstant stressad. Tycker du det? Alltså du är stressad. Alltså, du vill ju alltid spara tid. Ja. Du hatar att bestämma saker. Fast egentligen så vill du bestämma alla saker. Ja. Så du frågar så här, vad vill du äta? Så säger jag vad jag vill äta. Men då vill du ratar alltså upp en hel lista nu.
Ja, men först. Du är väldigt så här, du är som skalman, att allt ska vara så här rutinmässigt. Mm. Och om du inte har mat i det så blir du så här jättearg för ingenting. Du är ganska långsint. Nu räcker det kanske. Vad gillar du med mig? Jag beslutar. Vad är det bästa jag har gjort, gjort för dig som partner? Du har gett mig de två finaste barnen i världen. Ja, men det är självklart svar. Fast det, nej, ja. Ja, men jag fattar det, men du får ju ta något annat. Du sa ja till att bli min fru. Ja, men. Okej, det bästa du har gjort för mig är att du alltid står vid min sida oavsett vad. Men har inte du en, alltså en specifik grej jag har gjort för dig? Fast det finns ingenting större tycker jag än det här du gör för mig konstant liksom. Utan att man kan säga att man har gett någon en jättefin kedja, en jättefint armband. Självklart är sådana saker man kommer minnas, men i det stora hela så minns man ju den tiden och den, de sacrifices man har gjort för varandra liksom. Du tar det här som värsta intervju. Nej, men vadå, så är det ju. Det är ju så fint. Du lämnar din familj, dina vänner, allting, och du stöttar mig i min dröm och det jag vill åstadkomma och så vidare. Det är ju stort. Mm. Var det dåligt svar? Eller? Nej, jättefint. Mm, topp tre. Okej, min favoritsvordom. Kvinnliga könsorganet. Mm. Och? Pite. Vad vill John ändra på hos dig? Du måste välja tre saker. Men. Då är det väl det kanske. De som jag sa innan. Att jag är stressad? Nej, men. Jag tycker det kompletterar dig. Ja, men det är det som jag menar. Det är liksom jättesvårt att säga. För jag älskar ju allt som hos dig liksom. Så är du är så töntig nu. Men det är ju sant. Alltså, hade man gjort så att du var alltså 100%, då hade det inte ens varit nice. För du är ju enligt dig redan 100% i sådana. Okej, hur lång är jag? Du är 1,65. 1,67. 1,68. 1,70. Jag är dålig på sånt. Ja, jag märker det. Hur ser min beställning ut på McDonald's? Beror på lite vad du är sugen på, men ja, alltså, standard är ju hej, kan jag få 6 bitar chicken McNuggets? 9 ibland om jag är hungrig. Ja, men ofta 6. Sen, vad vill du ha för dipsås till det? 2 curry, tack. Och sen skulle du ha 2 garlic dip också. Med 2, jag vill lite åt dig. Du brukar ta 2 garlic dip. Jag tar en. 2. Annars kommer du alltid att nibbla på mig. Små. Vad hade jag för nummer när jag spelade fotboll? 21 och 12. Mm. Och vilka fotbollslag spelade jag i? Sätra och Bayern. Ja, men de hade vi redan dragit. Mm. Men du försökte. Ja, men då får vi tacka för oss då. That's a wrap.